väldigt speciell person som är ikväll. Som fyllde 30 för en vecka sedan. Det är min bror som har gjort den här galan. Ett stort grattis, 30-årsdag. Och jag hoppas alla hänger med på Larrys och firar efter festen. Men det blir en fest ikväll. Tack för en fantastisk publik! Vi ses på